05:34 möte. Hörni! Vi måste göra bättre content på LinkedIn. Vi måste sticka ut mer i brus. Vad har vi? Du skulle kunna köra den här videon igen. Det var ju det bara senaste från förra veckan med de mellan. Jag skulle kunna köra utbrändheten igen. Men jag har en grej. Passionsområde. Jag måste ju skriva om vandring. Jag kör min alpgrej. Borsin Alperna. Känns lite gjort. Ja men då har jag min fotboll att skriva om. Ja, och jag har ju ridningen. Va, och vad har du Thomas? Min misslyckade innebandykarriär. Bra, mycket bra. Det ska du mjölka. Ja, men riktigt bra. Ja, grymt. Tom, då kan jag köra min misslyckade hockeykarriär. Larvar det inte, Filip. Vad har vi annars? Ska vi fråga Charlie? Jag är ledsen, hörrni. Jag är i Marbella. Just det. Men vi har ju riktigt bra content. Vi ska mjölka passionsområdet. Mycket likes, utbrändheten, fotboll, innebandy, ridning. Vi har ju det. Men vänta. Hur har vi tänkt att det här ska leda till försäljning? Då har jag en fråga till er. Hur fasen ska det här leda till försäljning? Var det inte det jag sa? Larvar inte, Filip.